heter Kyrke. Hur ligger det till, alltså, är det okej okay, eller? Är det sista? Ska vi byta mot det? Vi kör inte. Thank you.
rockfolket! Bara idag, bara för er! Och imorgon, kvällsint som fan när det är slut här, då kan ni komma ner på Big Ben och på Trollkarlgatan. Vi tackar för oss!